Diagrammet visar hur temperaturen i Helsingborg förändrades under en vecka. Vilken är variationsbredden? Så vi kan börja med A. Då har vi variationsbredden. Det högsta är ju 4 grader. Subtraherar med det lägsta, negativ 3 grader. Då har vi negativ, negativ blir det positiv. Så har vi 7 grader Celsius. B. Vilken är medianen? Vi måste börja med det lägsta. Så har vi negativ 3. Och sen, efter det, vi har negativ 2. Jag kan ta kommatecken där. Och sen vi har 0. 0 grad. Jag skriver grad där. 0 grad. Och sen har vi 1 grad. Och sen har vi 1 till 1 grad. Och sen har vi 3 grader. Och sen har vi 4 grader. Och den som är mitten, som ni ser där, är 1 grad. Så svar, det är 1 grad Celsius. Median.